37 Bob hade ett abonnemang med telefonabonnemang med följande villkor. Månadsavgift 65 månads. Avgift 65 kronor. Oj, öppningsavgift är 69 öre, eller kan jag säga 0,69 kronor per samtal. Och sen har vi samtalen. Okej, samtalen kostar 0,69, det är 69 öre också, kronor per minut. Så, ska vi titta på A. Frågan, hur mycket fick Bob betala en månad då han hade ringt 96 samtal? Så har vi 65 först, det är månadsavgift. Han kan inte gå ifrån det. Sen 96 samtal. Öppningsavgift är 0,69. Och därmed, vad säger man? Sammanlagt 4 timmar och 25 minuter. Så 4 timmar. Multiplicerar med 60. Det är 240 minuter. Plus 25. Så 265. Så 0,69. Multiplicerar med 265. Vad blir det då? Så har vi 65. Addera med 96 multiplicerar med 0,69. Addera med 0,69 multiplicerar med 269. 65. 314. 0,09. Öre avrundning så 314 kronor ungefär. Ska vi titta på B. En månad då Bob hade ringt 84 samtal fick han en räkning på 267,86 kronor. Beräkna den totala samtalstiden. Så har vi 84 samtal. Så har vi 65. Addera med 0,69 multiplicerar med 84. Addera med 0,69 multiplicerar med, det vet inte vi, är lika med. Jag kanske kan använda det bättre. Jag kan använda text här nu. Så att vi löser den här ekvationens lösning. Jag har inte gått igenom, men i nian så gjorde ni 267,86 kronor. Så om vi räknar allting här nu då, 65 adderat med 0,69 multiplicerar med 84. Så har vi 122. Ska sudda lite. 122,96. Adderar med 0,69. X är lika med 267,86. Om vi subtraherar båda led med 122,96. 122,96. Det är den här 0. Så 0,69. X är lika med. Vad blir det? 0. Och sen 9. Och sen 4. 4. 1. 144. Jag ska bara titta om det är sant. 144,90. Okej. Okay? Sen då dividerar vi båda led med 0,69. 0,69. Och det här är 1 nu. Så har vi bara x. Så får vi dividera med 144,90 dividera med 0,69. 0,69. Och det är får vi 210 minuter. Det vill säga om han har ringt
210 minuter i de 84 samtal. Så betalade han 267,86 kronor totalt. Vill man svara den till timme och minuter så har vi 210, kanske kan göra här. 210 dividerat med 60 så får vi, vad blir det? Där så har vi 21, det är 18. 3. Så har vi 3 kvar. Så har vi 30 dividerat med 6 är 5. Så 3,5. Så är det här 3 timmar. Och en halvtimme sen så har vi 30 minuter. Halvtimme sen. Halvtimme också menade jag. Mm.